Hey all, this is Michael Dr. Quillity. Welcome to Unguided TV. Fånga mig! Helvete, jag höll på att krocka! Ta den! Hur gick spelningen? Vilken spelning? Vi har precis spelat. Har vi spelat? Ja. Ja, men det var bra va? Aha. Det var ju så jävla bra. Ja. Vad ska du göra nu då? Nu ska jag... Hej klock. Bajsa. Oj. Jag höll på att säga att det känns fult ord. Jag gjorde en sån där general... Ett generalfel. Ja, vadå? Jag spelade fel hela tiden. Ja, jag hade ju glömt stämman i rätt stämning i gitarren. Åh. Men vad fan vadå, det är lite progressivt. Ja. Nytänk. Ja. Det är så vi gör. Konkret bra. Tyckte du? Skoja alltså, det var min kopp av tid. Fan, om man ska ha gjort något bra alltså. Fan, kom igen. Ja. You're watching the Unguided TV. This is the next clip. I'm ready. Hey, put my hand. Very good. Hey, put my hand again. Vad var det som var så jävla grymt då?